Som man ser med spelare tillbaka med en ny video och jag skypar med någon nu, men jag har mutat micken och jag hoppas att denna micken är jättebra och jag är co-owner nu. Så jag är co-owner nu, så ja, förut var jag moderator, men jag blev högre. Han har högre rank nu och det är sjukt roligt och jag vill tacka. Jag vill tacka Lukas för det och Manne PP vill jag tacka för dig. Det är sjukt kul att vara co-owner och OP, men nu borde jag kunna skriva plugins också. Jep. Vi har massa grejer här. Så, och det är rätt kul. Vi tepar till random folk nu. Vi tar den som kommer upp först. Där har vi han. Och det är väldigt kul att vara det. Så Lukas eller Manne Peppe, om du kollar på denna videon så vill jag tacka dig för det. Och hej!